What's up YouTube? Henrik Greenstar här. Jag och min kollega Lil Hendrix är tillbaks återigen med en ny video. Men nu ska vi inte prata historia som vi har gjort väldigt, väldigt mycket nu de senaste månaderna. Vi ska prata media. Framförallt tredje statsmakten. Som man också kan kalla media. Så nu är det samhällskunskap som gäller. Ett väldigt centralt och viktigt område är som sagt media. Med speciellt fokus på hur media fungerar i samhället och så vidare. Vi kommer under det här avsnittet, höll jag på att säga, den här episoden, den här videon, prata om följande. Vad media är, olika sorts media, rollen i samhället, rollen i demokrati och diktatur, sociala medier, reklam och marknadsföring, nyhetsvärdering samt källkritik. Vi börjar först med att konstatera vad media är. Media, det är ett så kallat allmänt samlingsnamn. För alla de medel, som också är ett medium, som kan användas för att sprida någon sorts information. Så det media gör, om man tänker efter, är att sprida information. Och det finns olika sätt att göra det på. Där boxar vi in media lite grann. Massmedia då, om vi sätter mass framför, då kan man sprida informationen till ett väldigt stort antal människor ganska snabbt. Och då har vi exempelvis tidningar, tv och radio. Det finns olika typer av media. Traditionella media som man tänker på när man tänker långt tillbaks i historien. Tidningar, radio, tv-kanaler, tidskrifter, public service etc. Alla de här kallas med ett gemensamt namn för envägskombination. Och vad innebär det då? Jo, det innebär att du får information från ett håll. Inte så många andra. Till skillnad här då från kanske digitala och sociala medier som Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok, YouTube etc. Som är mer interaktiva och framförallt kan ge tvåvägskommunikation. Det vill säga att du kan skriva, kommentera, ge feedback, ge kritik och så vidare från andra typer av källor. Så den här envägskommunikationen, det går ju för sig att höra av sig till tidningar, tv och så vidare. Men det är inte lika lätt, det är lite svårare. Förutsättningen kanske är i traditionella medier att researchen och granskningen är gjord mycket mer i dem än vad den är på digitala och sociala medier. Där man kan lägga ut det väldigt, väldigt snabbt. Sen har vi också public service versus kommersiella medier. Och vad är då public service? Jo, public service är informationsspridning och media som är, hur ska vi säga, till för allmänheten. Många gånger drivs det av staten. I Sverige kan vi ta exempel som SVT 1, 2, P4 och så vidare. De drivs av staten åt befolkningen. För att de ska få liksom samhällsinformation som man behöver i sitt liv. Kommersiella medier å andra sidan, de finansieras inte av staten. De drivs istället av reklam. Då kan man bara tänka på alla kanaler där man ser reklam någon gång. Är kommersiella. Och här finns det ett problem. När man inte har statliga pengar så drivs man ju av reklam. Det innebär att det finns andra som kan ställa krav på en. Alltså man måste ha finansieringen komma från andra källor. Och då kan där mecenaten som man säger kommer ifrån ställa andra krav på att det här ska vara innehållet. Jag tycker vi ska lägga fokus på det här och så vidare. Det kan påverka innehållet. Det är skillnad från public service. Public service kan självklart också påverkas av innehåll och en efterfråga från allmänheten vad man tycker är viktigt just nu. Men inte riktigt på samma sätt. Så det är lite skillnad mot dem. Så summering, kom ihåg. Public service drivs av staten för medborgarna för att de ska få samhällsinformation. Kommersiella, där kan det variera lite mer. Och de finansieras framförallt av reklam. Och alla medier är inte beroende oberoende informationskällor utan de kan styras av, som vi säger, politiska intressen. Och då kan man välja att investera och liksom säga att ja, man vill fokusera på det här och så vidare. Det måste ni ha i bakhuvudet när man granskar media. Men det kommer vi till lite mer längre fram. Men vad är då medias roll i samhället? Vad är det median faktiskt gör? Jo, sprider information som vi nämnde tidigare. Information om händelser, nyheter, både på lokal nivå, nationell och global. Lokalt handlar ju om att det är, säg, kommunen. Nationellt kan ju vara något sånt som har hänt i Sverige och globalt i liksom hela världen. Sen kommer vi till det här som med citatet i början med att man menar att media är den tredje statsmakten.
För de har nämligen till uppdrag att granska makthavarna, politikerna och så vidare. Man ger ju allmänheten information om hur regering och riksdag arbetar, deras politiska beslut och så vidare. Så till nästa val vet folk att okej, ja, men vi vet liksom det här. Nu har vi koll på att den här, vad ska vi ta, ministern fuskar med skatten och så vidare. Du kanske inte vill rösta på den till nästa val, för jag tycker inte om att ha folk i regeringen som bestämmer om Sveriges framtid som fuskar med skatten själva. Och det är därför de är väldigt liksom ibland som gamar på hugget mot politiker och liksom verkligen vill ställa sina frågor och så vidare. Media agerar också opinionsbildare. Det här är som sagt kopplat till politiska frågor. Men via media kan man bilda opinion och få sina frågor hörda. Om det exempelvis är något viktigt man känner att man behöver ta upp, så kan media föra fram det. Det kan bli en större nyhet och beslut kan tas för att göra något åt det. Men media är också till för att underhålla kultur och nöjen. Det ska vara, ja, men bildande, alltså kulturellt också. Inte bara liksom granskning och vad gör politikerna, utan även annat. Om man tänker på, om man skulle titta på i tidningar, både papperstidning och app, finns nästan alltid en kulturdel. Och den finns ju för att man inte bara ska liksom bankas in med massa nyheter hela tiden, utan också få det kulturella. Kanske vilka pjäser spelas nyligen på Folkets hus och så vidare och så vidare. Media fyller som sagt många roll i samhället. Viktigt att komma ihåg. I demokrati och diktatur då? Två olika styrelseskick. I demokrati är medierna för det mesta fria. Kontrolleras ej av staten eller makthavarna. De är en så kallad grundbult i konstruktionen för att man ska kunna bygga upp ett demokratiskt land. Finns det inte fria medier, då är väldigt sällan landet så bra på demokrati. Och fria medier då, vad gör de? De garanterar möjlighet för människor att göra sin röst hörd, bilda opinion. Sprider information om vad som händer runt om i världen. Så att man ska liksom få reda på att okej, så här ser det ut i ett annat land, varför gör vi inte det här? Och framförallt skydda yttrande, åsikts- och tryckfrihet. I Sveriges fall ser vi här exempel från grundlagarna. Men just i en demokrati, medien är fri, den ska inte styras och den ska liksom, ja, men som sa, granska makthavare, hjälpa till att göra rösten hörd och så vidare. Och för att en demokrati ska fungera måste media finnas. Till skillnad mot en diktatur. Här är det kontrollerande medier. Man får inte skriva vad man vill och innehållet kontrolleras starkt av staten och makthavarna. Som i en demokrati granskas av media. Kontrollerande medier. Här kan vi prata om att det är mycket propaganda, alltså politisk reklam för olika politiska åsikter eller det styrande partiet. Det är desinformation, det vill säga motsvarigheten till information. Desinformation är då falsk information som inte stämmer. Vi kan ta ett, vi tar de exemplen lite längre fram när vi kopplar dem till källkritik. De kommer, ta lugnt. Det är begränsat yttrande, åsikts- och tryckfrihet. Och man är avskärmad från resten av världen och det finns kraftig censur. Och vad är då censur? Det här är ett viktigt ord och begrepp som man måste kunna när det gäller media. Censur, det är exempelvis att varje gång man på tv hör någon som ska svära så blir det ett beep. Då är det censur. För att man har valt att ta bort det fula ordet. Eller det kan vara så att ja, men, det är hemska bilder och så blurrar man dem. Det är så här pixlar överallt. Så det är lite som en Minecraft-figur nästan. Det är också censur. Och det är för att ja, vissa saker kanske är för hemska för att spridas. Eller i en diktatur, vissa saker vill man inte ska spridas. För att det kommer göra att makthavarna ser dåliga ut och så vidare. Och därför vill man inte det. Utan då kör man lite censur på det, kör lite desinformation och försöker komma undan. Det är väldigt viktigt när man pratar media, vilken form den är, att kunna skilja på hur media fungerar i en demokrati mot en diktatur. Och veta skillnaden och deras betydelse. Att just förutsättningen för att det ska vara en demokrati är bland annat fria medier. Medan de i en diktatur används för att kanske kontrollera en befolkning och sprida fel information för att ge den här kontrollen. Sociala medier. Här ska vi inte gå in så mycket. Jag tror faktiskt att majoriteten av mina kära lyssnare här kan det här ganska mycket. Men vi drar det lite kort i alla fall. Webbplatser och mobilappar för kommunikation och interaktion.
Innehållet skapas här och sprids av användarna. Det kan vara inlägg, filmer, texter, nyheter och reklam. Men det som är viktigt här, framförallt i fördelarna och nackdelarna med sociala medier. Och de behöver vi ha koll på. Fördelen med sociala medier är att det är en ytterligare demokratisering av traditionella medel. Inga gatekeepers som det kallas. För att det ger möjlighet att för flera att göra sina röster hörda. Till exempelvis minoriteter i samhället. De kan nå ut via alla de här apparna. Allting. De kan nå ut via Instagram, via Facebook, YouTube och så vidare. Annars måste publicera en annons i tidningen. Nej, det går mycket, mycket snabbare. Och där det kanske inte är så bra demokrati kan sånt här föras upp väldigt, väldigt snabbt. För att sprida det via sociala medier och internet. Det går snabbt, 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 snabbt. Det är väldigt mycket nyheter i realtid. Alltså det, som sagt, det uppdateras hela tiden, kontinuerligt. Man behöver inte vänta länge för att få det senaste nytt. Det kan dock vara fel, det ska vi hålla i bakhuvudet. Att när man får information så måste man alltid källkritiskt granska den. Och man kan komma i kontakt med andra människor och deras innehåll och vad de delar från olika delar av världen. Alltså det öppnar upp mycket mer. Det blir liksom inte så stängt. Och det gör att nästan vad som än händer, vilken del av världen den är, kan andra delar av världen få reda på idag. Men det här är som sagt, fördelen med sociala medier är att det hjälper demokratiseringen. Det är en stödpelare i demokratin. Nackdelen då? Yes. Ingen granskar och godkänner det här. Ökad risk för desinformation, spridning av propaganda, hat, mobbning, etc. Kan inskränka väldigt mycket på den personliga integriteten. Blir man utsatt för sånt här så kan det leda till stress, psykisk ohälsa, etc. etc. Man ska jämföra med andra överallt 24/7. Ja, det är på ett lite mer personligt plan, men vi måste ändå hålla koll på det. Men nackdelen framförallt, när informationen kommer ut, till skillnad från traditionella medier, tidningar, tv, radio och så vidare, där man kanske granskar och kollar, stämmer det här? På sociala medier finns inte det filtret på samma sätt. Utan där är det mer, ja, det här såg jag, det, eller jag hörde det här, det postar jag. Och ingen har kollat källan. När man pratar medier är källkritik oerhört viktigt. Jag kan inte betona det nog. I historia har vi pratat mycket källkritik, också väldigt viktigt. Det är även superviktigt när det gäller media. Och här kan vi ta nu ett konkret exempel. Som sagt, när den här videon spelas in så pågår ju alltså 2022 Rysslands invasion av Ukraina. Och bara för att ta ett exempel här på att, alltså vad det är för exempel som kan ske. Ja, det sprids massa filmer och klipp om det här kriget på sociala medier. Massa olika om, ja, den här helikoptern har skjuts ner, så här många har dött, etc, etc. Och det här är svårt att få bekräftat. Dels det är ett krig, dels ingen granskar. Man kan bara lägga ut på sociala medier och säga, det är 14 000 ryssar som har dött. Stämmer det? Vi kollar andra källor. Inte riktigt. Det här 14 000 summan, den kommer ju från Ukraina. Ryssarna själv säger att det har dött 500. Tredje källan, amerikanerna, säger att det har dött runt 7 000. Det är väldigt stora skillnader. Och visst, informationen kan komma ut väldigt, väldigt snabbt. Men om det inte granskas av, säg, en tredje part, som i det här fallet USA, eller något annat oberoende land som liksom försöker ge en objektiv bild, ja, då kan den här informationen komma ut och bli väldigt, väldigt fel. Då blir det desinformation och det kan användas i propagandasyfte. Så därför, var källkritiska när ni granskar media. Framför allt sociala media, för det är där det finns minst filter när det gäller information. Så, vi tar en paus och funderar. Har man sina funderingar här så kan man gärna skriva dem i kommentarsfältet nedan. Men, vad tycker ni själva att det finns för och nackdelar med sociala medier? Skriv i kommentarsfältet. Är sociala medier bra? Varför inte motivera? Kan man också skriva i kommentarsfältet om man verkligen vill uttrycka sin åsikt. Jag skulle gärna se lite mer diskussion i kommentarsfältet. Jag tycker alltid om att läsa vad folk skriver om videos och ge feedback och lite sånt. Det är jättetrevligt. Till vilka sociala mediekontor vänder man sig för att få reda på nyheter? Det här vore ju superintressant om folk skrev i kommentarsfältet, så man ser liksom, okej, vart är det faktiskt flest får sina nyheter ifrån? Och när man gör det, hur ser man till att man tar ansvar på sociala medier? Det här kanske rör mig personligt plan, att man inte är elak,
men samtidigt också ansvaret att vara källkritisk och inte sprida vidare desinformation. Ta en liten paus, fundera, skriv gärna i kommentarsfältet på de här frågorna hur ni tycker och tänker. Det vore superspännande att få reda på. Då hoppar vi vidare till reklam och marknadsföring. Marknadsföring är en slags företagsstrategi för att få sina varor och tjänster kända och efterfrågade. Det vill säga att man har marknadsföring. Vi ska veta att Bosch exempelvis har gjort en ny tvättmaskin eller att Electrolux nya dammsugare, den suger upp damm som aldrig förr, exempelvis. Och det här kan ju också spridas vidare via reklam. Där reklam är ju ett sätt att få människor att ändra ett köpbeteende. Och det här är en strategi man använder i marknadsföringen. Att nu har vi gjort en ny dammsugare här. Men hur får vi folk att köpa den då? Jo, vi gör reklam om den här dammsugaren där, ja, man visar liksom en person som sitter och kanske gnuggar sig i huvudet och bara, jag kan inte städa, han rycker på axlarna och liksom såhär, hur ska jag hinna städa? Men med den här nya dammsugaren gör jag det på 30 sekunder blankt och jag behöver inte ens böja på ryggen. Och köp den nu för pris. Klassisk reklam. Jag tror alla vet vad jag snackar om. Det finns massor av olika typer av reklam. Men de försöker alltid ändra köpbeteendet och det är en marknadsföringsstrategi. Kom ihåg det. Och media är som sagt största plattformen för att förmedla reklam från företag idag. Bara att tänka själv. Alla de här kommersiella kanalerna har mycket reklam. Facebook mycket reklam. YouTube mycket reklam. Und so weiter. Reklam finansierar exempelvis många tidningar och tv-kanaler och radio. Och det här gör man genom att vill man ha sin reklam med för dammsugaren här. Så hör man av sig till, om man säger, vi säger YouTube i det här fallet då. Och säger, du, vi ska göra reklam för den här dammsugan. Vi betalar lite cash och så får vi in några reklamavsnitt här. Ja visst, säger YouTube. Betalar man, annonsen läggs in. Och så när man trycker igång sitt klipp i början där. Så kommer den här reklamen med snubben som kliar sig i huvudet. Och ska gå runt med dammsugaren och bli jätteglad sen. Och skina upp som en sol. Och så vidare. Och i utbyte, alltså blir det då alltså marknadsföring för produkter och tjänster. Så kom ihåg, företag gör produkt, man vill marknadsföra den, man gör det via reklam och reklamen kan gå ut via media, kommersiella medier, sociala medier etc. Riktad reklam, det är information om användare via sociala medier för att skräddarsy reklam, exempelvis Aftonbladet Expressen, men det finns även mera. Vi tänker på att de flesta, eller nästan alla hemsidor nu för tiden har ju kakor, alltså cookies, om man trycker på ja, acceptera. Och i vissa fall så är det så att baserat på vad du trycker på så kommer reklamen vara mer liksom anpassad för det. För att få det att ändra ditt köpbeteende. Och då tar man ju in information om personer. Och det här tycker vissa är väldigt obehagligt. Därav det vi pratade om tidigare att det kanske finns negativa aspekter med den personliga integriteten. Tycker det är läskigt och liksom att men jag trycker på en liksom så här annons och nu är helt plötsligt hela mitt flöde fullt av liknande produkter. Fast jag bara tröck en gång och det var liksom för 10 minuter sedan och nu ändras allting. Jag är rädd. Så det finns lite nackdelar med det här. Vissa reklamer har ju också tydliga målgrupper som är ett bra begrepp att kunna. Det vill säga en specifik grupp man riktar sig till. Är det liksom reklam för, ja, säg, någon ny skolryggsäck, då är reklamen kanske riktad till vem då? Barn och föräldrar, just det. Den är inte riktad till Agata, 89 år, som hellre vill se en reklam för nästa bridge-turnering eller någonting sånt. Då är det beroende på vilken målgrupp man har. Så kan en reklamen rikta sig ditåt. Också viktigt att komma ihåg. Och vad som är reklam och information i en dagstidning exempelvis i det här fallet, det ska framgå väldigt tydligt. Tidigare kunde det vara lite så här subtilt. Att man inte riktigt visste vad som var reklam eller inte. Men nya bestämmelser är att det ska vara tydligt. Det här är reklam, det här är inte reklam. Så, då ska vi prata om något som kallas för nyhetsvärdering. Det här kan vara lite knasigt att få koll på. Men ganska liksom bra att ha i bakhuvudet när man granskar nyheter. Vad är då nyhetsvärdering? Jo, det är en slags bedömning där man avgör vad som ska publiceras och sändas. För det är inte så att man tittar på nyheterna och bara, jag vill se det här reportaget, men det verkar intressant. Utan det är en massa annat också. Och där har ju nyhetskanalen gjort en värdering av vad tycker vi och hur gör de det här? Jo, man har tre kriterier
som man utgår ifrån. Dels är det tid. Alltså det är liksom väldigt, alltså ska vara nära i tid. Ligga nära händelsen idag. Att rapportera om någonting som hände för 200 år sedan. Inte så mycket. Men det som nu exempelvis hände i kriget i Ukraina igår. Ja, ligger väldigt nära i tid. Geografisk plats. Nyhetsvärdet är betydligt högre på händelser som är rumsligt nära. Och här tar vi till exempel Ukraina, där det är krig, versus kriget i Jemen. Om man då utgår från Sverige, varför är Ukraina, alltså har högre nyhetsvärdering? Jo, för att det geografiskt ligger närmare Sverige. Och därför känner man att det är mer i närheten, det är liksom samma kontinent. Då blir det liksom okej, okay, det ligger nära, det här kan vi få liksom folk att intresseras av. Kom ihåg tid, nära tid, geografisk plats, det ska ligga nära. Vilket det gör. Så geografiskt spelar ganska stor roll. Många känner liksom att det andra, det är så långt bort. Men det här är nära. Det är ganska liksom nära. Jag kanske har flygit över någon gång när jag åkte på semester. Jag vet vad det är liksom. Det skapar en slags att det här vill jag läsa om. Och det använder man när man nyhetsvärderar. Kultur. Nyhetsvärdet är högre på nyheter som upplevs kulturellt nära. Även om det geografiska avståndet kan vara långt. Här tar vi ett klassiskt exempel. 2004 utsattes Thailand och många andra platser i Asien för en stor och kraftig och väldigt våldsam tsunami som dödade väldigt, väldigt, väldigt många. Och då ställer man sig frågan, varför var det här en stor nyhet i Sverige? Jo, för att i början på tidigt 2000-tal var det jättemånga svenskar som semestrade i Thailand. Där var det många som hade släktingar och vänner där. Och därav blev nyhetsvärderingen högre. Så det här kan vara bra att liksom bara ha i bakhuvudet när nyheter rapporteras. Alltså vad är det som avgör vilka nyheter som kommer fram och så vidare. Så ha det i bakhuvudet. Och då kommer vi fram till sista. Och då är det ju självklart källkritik. Och det ligger ju väldigt varmt om hjärtat med källkritiken. På historien, som sagt, det här finns videos om på kanalen där jag pratar mycket om källkritik. Men vi drar ner det här i några korta punkter ändå, för det är alltid bra att kunna. Vem står bakom källan eller nyheten? Vem har gjort den? Varför har man gjort den? Vad var syftet? När den är gjord? Tidsmässigt? Vad skriver andra om jämfört med andra källor? Om vi tar dödstalet från kriget i Ukraina. Har vi jättetydliga exempel här. Alltså vem har skrivit om antalet döda? Är det Ukraina, Ryssland eller en annan källa? Varför har man gjort det? För att skrämma den andra eller för att sprida sanningen? När? Var det för 2 veckor sedan eller var det från igår? Vad skriver andra om? Stämmer det med vad andra källor säger? Applicera det här många gånger på när ni tittar på nyheter. Och ser olika typer av fakta som känns bara... Känns inte så trovärdigt det här. Vad baserar de det här på? Och vem är det här då? Kommersiellt eller public service? Är det företrädare för någon speciell organisation? Står någon organisation bakom det här? Det är viktigt. Varför? Jo, för att organisationer kan ha olika ideologier, syften och värderingar. Kan drivas i politiska intressen. Varför? Finns det ett vinstintresse? Är det någon politik bakom det här? Eller bidrar det till samhällsnyttan? Vill man informera? Och när, som sagt, är det långt ifrån eller är det nära? De här frågorna ska man alltid ställa om man stöter på nyheter och information. Spelar ingen roll var de kommer ifrån. Det kan vara den känner man inte på allra mest. Man ska alltid ställa de här frågorna oavsett. Glöm inte det. För det med sociala medier och att man som sagt kommer åt källor från större olika delar av världen. Så kommer man behöva öka sin källkritiska förmåga. Just för att kunna bemöta den här informationen och faktiskt lita på den. Eller veta hur man ska göra för att lita på den. Annars kan det bli fel. Man kan få desinformation. Det kan göra att man agerar på andra sätt. Och det kan bli andra knasiga konsekvenser. Men, där hörni. Bra jobbat. Där har vi gått igenom media. Hoppas som sagt att ni tyckte det här var superkul. Glöm inte att skriva era funderingar i kommentarsfältet. Och som vanligt, det har jag glömt nämna i senare videor. Gärna mer önskevideos skulle jag se fram emot att få. Jag tycker väldigt mycket om att göra dem. Sen en liten brasklapp ska jag slänga till mig själv innan vi avslutar här idag. Och det är att
Ibland får jag jättebra kommentarer med liksom, vad vi kallar för att man fyller ut ett avsnitt som jag har gjort kanske med lite mer fakta på djupet. Och det är alltid uppskattat. Ibland man glömmer saker och behöver lägga till. Och det kan man göra i efterhand ibland. Men många gånger kanske mycket av det här handlar om översikter. Vill man se mer fördjupning, skriv det också i kommentarsfältet. Så kan jag fördjupa vissa områden, för det gör jag så gärna så. Och som sagt, om man vill ha mer önskade videos. Det var lite bara allmän information om annat, hur kanalen fungerar. Men hoppas ni har lärt er mycket om media idag, och framförallt kom ihåg att vara källkritiska mot media och varför media finns i samhället. Och glöm inte att subscriba, ringa på klockan och like och kommentera videon precis som vanligt. Då tackar jag och Lille Henriks för att ni har varit med oss idag. Och det var superkul att få prata om lite annat än historia den här gången. Vi får se vad det blir nästa gång. Ha det så bra! Class dismissed.